Låt 38 heter Miss Chord och det betyder fröken ackord på svenska. Och det är precis det som vänsterhanden gör, spelar kvintackord hela låten. Om du tycker att det är svårt att hitta dem ska du få ett litet tips. C-ackordet har C som baston. A-moll har A som baston. F har F och G har G. Kanske självklart. Jämfört gärna med ackorden i den förra låten, för de var precis samma ackord. Du kan också behöva träna extra på basen innan det går automatiskt eftersom du kan behöva hoppa mellan ackorden. Jag börjar med att visa ackorden i vänster hand. C eller C-kvint har du här. A-moll eller A-kvint här. F eller F-kvint här. Och G eller G-kvint här. Kolla hela tiden att båda tonerna i ackordet låter lika starkt så att du inte får en obalans eller bara en ton som hörs utan båda två. Ett annat tips är att istället för att hoppa med handen så kan du låta fingrarna byta fingersättning. Jag visar ett förslag. Högerhanden ligger väldigt bekvämt med sin position C till G. Början låter så här. 1, 2, 3, 4. I boken hittar du flera kompförslag längst ner på sidan. Och jag ska visa dig alldeles strax hur de funkar ihop med skivan. Du hittar också en samspelstämma längst bak i boken som du eller en kamrat kan spela till skivan eller tillsammans med varandra. Nu kör vi!